Hej, hej på dig! Hoppas ni har haft en underbar dag. Och vi ska ta lite mer lugnt här i Minecraft, dina fina världen. Jag vet, alltså, jag vet inte vad jag kallar det. Jag outro till varenda sådana videos har bara skrivit äventyret. Vilket jag tycker kan vara ganska generic och passande namn, I guess. Äventyret bara. Och då, vi går rakt på sak. Ni kan undra, vad kommer du döpa dina katter till? Och jag har valt ut två namn jag tycker var ganska gulliga och passande. Så vi har den här lilla typ brun svart vita katten som heter Strössel, som är förslag från Karin Misgalski 3403. Ja, och sen Lucy från Olle Pettersson 9. Jättebra namn. Så vi har Strössel och vi har Lucy. Nu måste vi hämta ett par name tags på något sätt så vi kan faktiskt ge dem namnet. Och jag har inga name tags alls, tyvärr. Men jag har heller inte jättemycket resurser. Eller jag har lite järn jag kan smälta. Vi har inte mycket om min pickaxe höll på att gå sönder. Jag tänker, jag vill försöka mina något idag. För det var ganska nice ifall vi kunde göra en diamond pickaxe. Skaffa lite mer obsidian och faktiskt göra ett enchanting table och lite bibliotek här. Men för det behöver vi som sagt lite mer diamonds. Samt att vi kräver kanske lite mer läder om något. Vi har inga läder alls. Så, men jag har massa papper så läder hade varit ganska bra. Jag hade inte klagat. Alltså jag måste lägga lite item frames eller någonting så jag vet vilka skyltar eller vilka lådor som är vilka. Alltså det var typ någon vecka sedan jag senast var inne här för jag har bara spelat och gjort så mycket annat. Jag har inte hunnit. Jag är liksom till och med spelar Fortnite, eller jag spelar Fortnite men jag hade inget val. Jag får ner en grotta liksom här. Men jag tänker att vi ska faktiskt bara gå ner och mina lite. För att jag känner att det kan behövas. Vi bara med oss lite trä ifall vi behöver. Och så går vi och mina lite tycker jag, det första vi gör här. För att som sagt, jag vill ha det där järnet och det. Får vi bara hoppa ner för vårt berg här och gå in i en grotta. Ja, såklart. Vi kan ju gå utforska den här grottan vi bor bredvid. Oh! Nice, vad typ en väg ner. Lite vines. Men så, jag kommer nog klippa mycket här. Men jag är ute efter specifikt järn och ja, diamanter, I guess. Så allt det här, jag ska bara plocka med mig. Oh my god. Vänta, är det himlen där? Det är himlen, right? Ja, det är det. Oh my god. Ett mineshaft. Och okej, okay. Där såg jag väldigt klart att en creeper kom fram. Wait, är det... Det är ingen ancient city, right? Det bara råkar vara en struktur i en deep dark. Wow. En liten geode. Ta med oss lite. Kan vara bra att ha. Alltså, okej. Okay. Jag tror jag kommer stänga av att de kommer ur marken efter den här videon. För att visst, det ger lite mer immersion level och det är lite coolt. Men du måste stå så nära för dem att komma fram. Och då kan du bara gå mina. Och sen bakom ryggen kommer de fram där de inte var innan. Vilket känns lite annoying. Och jag vill gärna inte att det skulle vara det. Så att... Jag tror vi kan stänga av det nu för det tror jag är ett datapack. Spana animations. Bort med dig. Nu kommer de inte spana. Nu kommer de faktiskt bara spana direkt på ytan sådär. Oh my god, natthimlen. Jag måste verkligen säga. Av alla låtarna jag har börjat ha diamanter. I de här låtarna jag började använda just den här serien. Så finns det en låt som jag verkligen älskar. Och den heter Nylon Strings. Och... Alltså, jag måste verkligen ta upp det. Den låt som spelas just nu. Den, på grund av den här... Jag var tvungen att hitta på mysiga låtar som passade till den här serien. Och då hittade jag den här. Och den har blivit en av mina favoriter. Nej, min yxa! Och varför spanade så mycket mobs precis framför mig? Jag har inget vapen! Jag har inget vapen! Oh my god... Oh my god. Spräng. Tack. Creepman gjorde allt arbete åt mig. Då är vi nere vid skulken här. Jag är rädd av att det finns en shrieker här inne. Jag har skelett. Våga gå in. Jag menar, det har ju 3 försök på en sån grej så att... glowberries, böcker. Okej, okay, det är ingen shrieker här i alla fall. Hoppas jag. Aj! Oh my god. Skräms inte så där. Oh, 3 diamanter. Yo. Oh, men en stray spawner.
Kan jag få nå dig? Huh. Fortune 2. Det är en järnpickaxe. Vi kan ha några diamanter med den. Visst, inte Fortune 3 och det är ingen diamond pickaxe. Men det är svinbra. Ja, okej. Då har vi det. Vi har en diamond pickaxe, guys. Och ett 3 med diamant. Det var så värt att gå ner hit. Okej, lavan är rakt under oss. Santo, vi kan bara hissa ner en liten grej. Nej, vänta. Det här kan vara riktigt dåligt. För jag hällde vatten så jag kanske rinner och plockar upp mina items ner i lavan. Men vi kan hinna bli obsidian först. Jag vet inte, vi kan förlora en massa saker. Men då får det vara så. Oh, cool ender med som bara står där på sin pelare. Ja, här finns massa vatten. Och här var mina saker. Åh! Det verkar som de flesta överlevde faktiskt väldigt nice. Mina diamanter lever. Så det är faller skönt att se. Majoriteten av mitt järn är kvar. Det är också väldigt nice. Och där lav. Något måste ha bränts upp. Garanterat. Och där är mer diamant. Okej. Okay. Jag har min fortune fortfarande. Och min bundle har jag. Den är I guess nice. Och mitt trä. Mina facklor verkar ha försvunnit dock. Men jag har min mat. Okej, typ allt värdefullt överlevde som tur. Så att det var ingen inte så stor setback. Ja, eller ja, min diamond pickaxe försvann faktiskt nu när jag kollar efter. Och den fick jag precis. Och den var typ en chantar också tror jag. Men som tur så har vi fortune. Och hittade lite mer extra diamanter. Så att och ännu mer diamant här nere. Nice. Vad betyder det med 20 diamanter? Och jag tror bara vi tänker sig behöver en till obsidian. För jag har 3 i den sista. Så jag egentligen bara behövde lite extra diamanter för att hugga en obsidian. Där. Jag tycker vi har gjort nog här. Jag har varit nere här i en halvtimme nu. Och jag har dött. Hittat 20 diamanter. Vilket jag kallar för en vinst i min bok. Åh, så trevligt. Lugn och ro. Eller hur, Strössel och Lucy? Okej, nu har vi mängder av saker här. Okej, så vi tar de här två. Och vi tar den. Vi tar våra böcker. Så jag vet först ett enchanting table. Men vi vill också bli trä nu för själva väl bokhyllorna. Vi har 48. Det är 16 Vi kan precis göra allt för ett helt enchanting setup. Jag tänker att sen kan vi göra en massa chiseled bookshelf. För de behöver inte böcker för att göras. Och så har vi lite enchantade böcker så vi kan fylla i på i framtiden. Men vi måste plantera lite mer saplings. Alltså i mängder. För att jag behöver väldigt mycket trä. Hela tiden för allt jag bygger och gör. Och jag vill inte som sagt hugga ner skogen. Men där finns massa spruce. Kommer säkert snabbare att gå dit och hugga det. Men då förstår jag också naturen. Naturen är fin. Och vi borde bevara naturen. Under tiden ska vi förbereda rummet här borta. Och korridoren till biblioteket. Men nu går allt också mycket lite snabbare. För vi har en diamantpickaxe. Jag sa det typ så här. Förra eller någonting. När vi precis började med huset. Att det har varit väldigt nice med en diamond pickaxe. Nu har vi en. Bam bam. Bam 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 bam. Och precis när solen går ner så har vi huggit ner alla träden där. Och vi fick en ganska bra mängd trä. Alltså jag kan det. Jag vill inte säga att det är nog för jag kommer att jinxa mig själv. Men det känns som att det är nog. Jag kan på vilka vi borde smälta allt vårt järn under tiden vi arbetar här. Det kan vara en bra idé. Något sånt. Då har vi lite av mer väggen. Och sen får vi ha lite i taket. Alltså det börjar se riktigt mysigt ut det här. Jag vill nog ha att man går rakt fram. Och sen lite in på sidan har vi vår enchanting. Så vi kan ha lite bokhyllor här liksom. Och lite så här förvaring för böcker. Men jag kom på vi har verkligen inte nog med spruce för det här. För det behövdes väldigt mycket spruce för golvet här. Jag känns också borde typ skaffa någon farm för typ så här taiga trän. För med mycket spruce jag kommer behöva ibland. Så det känns som att det kan vara värt att göra en någonting som gör mycket stora träd. Och det verkar som allt vårt järn har smält här. Så vi är typ 1,5 stack järn rikare. Vilket är så nice att ha. Okej, då har vi huggit ner lite mer träd. Och då har vi 37 logs. Kanske nog. Men tänker vi får nog göra alla våra bokhyllor nu. Tänker vi göra det utav oak. För det har vi enklast att skaffa. Har vi 16 fina bokhyllor. Och så bara frågan hur mycket eller stort. Alltså
det har varit mysigt ifall själva tjatningen kan vara ner i golvet, så kan man ha en extra våning ovanför. Jag vill ha lite så här mysigt, trångt bibliotek där du har typ så här dubbelvåning med så här lågt tak typ. Eller så här små loft typ. Om vi tänker oss att den är där, den var lite cool. Så blir våra böcker i marken här. Jag tänker att vi gör något typ av en pelare där kanske. Och sen vill jag typ ha det här indelade i typ så här hyllor med tre stor wide, tre brett liksom allting. Också skaffa ett crafting table här inne. Och jag kom på en sak vi måste skaffa här. Vi borde ju skaffa här runt hela vårt hem. Men det finns ju, jag är ju dum. Vi ser lanterns. De här borde vi ha egentligen istället för allting. För jag tänker att vi kan ha en där precis i mitten. Och vi borde egentligen köra med lanterns mer. Sådär. Okej, jag faktiskt hade velat ha en till obsidian för att lägga under en shotting tablet. Jag hade velat ha trappor runt så här. Men jag guess att jag får bara lägga ett block där så länge. Typ. Jag kom på en liten idé här. Vi kan ha så. Ha så. Och steg upp där. Sen får vi också göra lite chiseled bookshelves. Jag vill också göra looms. Det är väl med strings man gör looms. Ja. Sen är det också lite mer barrels. Alltså vi gör mycket träsaker nu. Jag tänker att hyllor kan vara typ looms för väldigt tomma. Aldrig kommer fyllas. Så har vi lite normala sådana. Kommer lite in med lite tunnor för typ bara storage. Och så typ lite sånt. Och typ någon trappa. Kanske. Något sånt typ. Kan jag bara lägga in dem här. Något sånt börjar vi med liksom. Sen borde vi bara ha en hel så här rak hyllplan här i mitten. Jag vet till och med kan ha typ så här brewing stands här inne faktiskt. Jag vet inte vad, men det känns som att det hade passat. Ja, plus att vi behöver den här grindstonen in i vårt, ifall vi ska enchanta liksom. Och den här man hade faktiskt kunnat hänga från taket här. Ja, vi kan typ bara hänga den där. Men det känns som att brunsten passar in här. Jag vet inte vad. Viben, jag får viben av det. Det blir lite whack för den här pelade ett steg bak. Men jag tror det blir snyggt ändå att det är så här gradvis svänger lite här typ. Jag tror det passar bra ändå. Och då blir taket där och då kan vi gradvis den här gå ner med taket så. Typ. Så går det upp här så kan det vara här uppe. Vi kan ha behövt lite fence gates och typ staket, I guess. För då blir det typ så, men då är den i luften. Någon trapdoor så hade hjälpt. Ja, men ja. Ja. Egentligen. Alltså vi kan också köra lite mer hyllor här inne. Så kör vi lite typ så här kyssel där. Något block där. Någon sån där. Och så kör vi lite så här på båda sidorna här. Och så går du mellan i mitten. Och får vi göra om det här till en stenvägg också. Alltså jag antar vi kör typ stenvägg hela vägen här. Och sen trä på den sidan. Så får vi lite variation i korridoren också. Också så jag får faktiskt få plats med att ha lite extra hyllor här och sånt. Det hade också varit ganska mysigt. För vi hade en till så att stege på, in i den där lilla byggnationen. Så här kan du gå upp och komma in dit. Men vi kan också typ ta en liten resa här. Eller så här lite längst bak. Här lär vi bara köra oak liksom. Och det kan vara en liten stege här inne. Som sen går upp här och upp till den andra delen. Okej, det är lite mysigt. Vi har slut på all trä. Alltså, vem kunde misstänka att bibliotek skulle vara så dyrt? Vi kan också köra lite bokhyllor här i. Lite barrels. Bokhyllor. Looms. Vi fuskar lite bara så vi kan faktiskt se hur allt det här ser ut. Ja, men det här ser nog bra ut. En lantern här uppe hade nog också passat väldigt nice på något sätt. Jag gillar nog det här. Och längst bak i hörnet får vi köra en sån. Så det är riktigt vad vi ska ha här. Någon sån chisel bookshelf kanske. Vi har lite barrels i väggarna här. Något sånt typ. Okej, jag gillar faktiskt det här väldigt mycket. Tänk dig det här, du går här innan korridoren, bla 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 bla. Så kollar du in här och du bara ser lite lågt i tak jämfört med det här liksom. Så ser du massa bokhyllor där, du ser böcker där redan. Du har en shanting där med dubbelvåning upp, en liten hylla där borta du kan gå. Okej, det här blir bättre än vad jag tänkte när jag la dit den där hyllan faktiskt. Men vi måste faktiskt ta och skapa mer böcker. Och en anledningen
så vi kan rerolla vår enchantment och ha lite mer dekorationer. För just nu har vi efficiency 4. Jag vill gärna ha fortune 3 för ganska obvious anledningar. Efficiency 3. Nej. Ja. Ja. En sista chans. Nej, jag har inte så sista chans. Jag är nog med levlar. Vi har lite små böcker så vi kan bara lägga in bland våra bokhyllor här. Lite utspridda här. Den där hyllan är typ en av de viktigaste. Bara för att när du kommer in så ser du den. Visst, de här är tomma här och här. Men ja. Och så får vi lägga vår lapis och böcker i typ den kistan. Eller vi gör så här. Vi tar faktiskt och hämtar en item frame. Jag tänker först skylt. Glowing sack. Och en item frame. För att här lägger vi bok. Så vi vet att det är vår speciella kista. Men också vi har en liten skylt här. Typ som. Eller passar det där? Det är om man vill ha den där kanske. Eller om man har den ute i korridoren. Som hänger från sidan. Jag gillar nog det. Bibliotek. Bibliotek. Något jag gör med glowing sack för båda sidorna. Men ingen kommer kolla på den där bak ändå. Så vi vet hej. Bibliotek där. Jag tror vi har det där. Alltså det är ett bibliotek. Och det har en vibe. Level 13 chance. Tyvärr har vi inte det vi vill. Men vi är inte nog heller nog med levlar för det. Om vi hade kunnat. Så att det får ju vara en framtida grej. Men jag tycker ändå att jag har spenderat bra med tid på det här nu. Jag spelar in typ en halv timme. Och jag är hungrig. Men tack att just du där kollade. Och jag vill att du ska veta att. Du gör ett riktigt bra jobb med vad du gör just nu. Vad den gör i världen just nu så gör du nog ett excellent, perfekt jobb. Och fortsätt med det ni gör. Sikta högt, tro på er själva, så får du ha det bra.